Hej igen! Nu tänkte jag att vi skulle prata lite kort om luftfuktighet. Luftfuktighet är ju också en sån parameter som är i många fall bra att hålla koll på i terrariet. Eller i många fall, vi ska säga det är alltid bra att hålla koll på i sitt terrarium. Däremot så får man göra lite skillnad på luftfuktighet i makroklimatet, alltså i hela terrariet. Det kan vara väldigt viktigt hos vissa arter, framförallt arter då som kommer ifrån regnskogsområden till exempel. Alltså om man lever inne i primär regnskog så lever man i en ganska konstant miljö där temperaturer och luftfuktighet är tämligen konstanta hela tiden och kanske inte ens varierar jättemycket över året. Luftfuktigheten i en sån miljö är ju generellt alltid väldigt hög och kommer aldrig att gå ner. Och har man då en art som är anpassad till att leva i en sån miljö så är naturligtvis liksom makroklimatet, hela terrariet, om man stoppar in hygrometern mitt i terrariet, det är ju väsentligt att veta om. I de allra flesta fall däremot så är det så att där är det mer mikroklimaten vi är intresserade av. Om man liksom skulle titta på alla de reptilarterna som finns i fångenskap så är de allra flesta från områden där luftfuktigheten kommer att variera, om inte annat över året. Och som klarar sig bra i liksom ett terrarium där luftfuktigheten i makromiljön i terrariet inte skiljer sig så mycket från liksom den runt omkring. Man kan duscha lite grann, kanske höjer upp den några gånger per dygn och så räcker det. Förutsatt att man har fuktigare mikroklimat. För det är där, vad ska man säga, de flesta reptiler, det är det de utnyttjar om de känner att det blir för torrt i makroklimatet eller om de ligger på och solar sig och de tycker att det är för torrt och så vidare. Så som det ofta ser ut i naturen och så som de här djuren ofta beter sig i naturen, det är att de har vissa gömställen runt omkring i sitt home range, alltså det området de lever i, som de kan uppsöka om de skulle behöva det. Det kan finnas kalla, det kan finnas varma, det kan finnas fuktiga, det kan finnas torra gömställen och så vidare. Alltså olika typer av mikroklimat. Och det vi vill uppnå i terrariet när vi pratar om luftfuktighet generellt, om vi skulle ta en leopardgecko till exempel som en vanlig art i fångenskap, så vill vi inte ha ett fuktigt makroklimat. Det hade de djuren inte mått bra av. Däremot så vill vi se till att det finns flera olika fuktigare mikroklimat. Och det är där, vad ska man säga, det är där vi ska jobba med vår luftfuktighet. Enklaste sättet att öka luftfuktigheten i de här mikroklimaten, det är genom att ha ett bra bottensubstrat. Ett ordentligt lager bottensubstrat av en blandning som håller på fukt. Till exempel en sand- och jordblandning, det tycker jag som utgångspunkt är en bra grundblandning till de allra långt de flesta reptilarterna. Och sen så kan man blanda i mer sand eller mer jord beroende på vad man vill skapa för miljö. Och så kan man blanda i andra saker också i olika delar av terrariet, grus eller kokosfibrer eller lägga löv ovanpå eller sådär beroende på vilken typ av miljö man vill skapa. Hur som, om man har ett ordentligt lager med bottensubstrat av någon typ som håller fukt så kan man sedan liksom inreda med gömställen som ligger på det här bottensubstratet eller som sagt strödöda löv och så vidare. Och sedan så får man tillföra fukt och kanske fokusera på att tillföra fukt där man vill ha en lite högre luftfuktighet. Gör man detta och har en hygrometer så kommer man se att det är ganska enkelt att få till de här lite fuktigare mikroklimaten, alltså fuktigare gömställena, även om makroklimatet är tämligen torrt. Och det är som sagt det är precis det vi vill uppnå i de allra flesta fall. Tack för att ni kollade på klippet. Ni får gärna ge en tumme upp och prenumerera på vår kanal.